Hur tror du att folk tycker att den, eller tror att den här, hur är det folks bild av Lemarck-figuren? Det vet jag inte, det varierar nog från människa till människa. Mm. Alltså de som lyssnar, de som är intresserade. Men det är ju så med allting. Men jag har ju vissa artister jag tycker om att lyssna på. Det är inte alls säkert att de, den bild jag målar upp av dem när jag lyssnar på deras musik stämmer överens med verkligheten. Det vet jag inte. Men det är väl gott nog så att man tycker om musiken och lyssnar på den.